Till förrätt ska jag göra en lax ceviche. Jag har varit inne och handla på min favoritfiskaffär, som ni alla vet, Ahlgrens fiskaffär, vilt och fiskare. Och jag handlar torsk och lax. Det är jätteviktigt att det är färsk fisk för att göra en sån grej. Jag har bett Malin, som hon heter, en av tjejen som jobbar där, att ta bort skinn. Den ska jag skölja och koka några sekunder. Och sen ge i en plåt in i ugn och torka. För den ska friteras sen till min rätt. Så den får stå här och vänta. Den delar jag så. Och kommer att göra skivorna till min förrätt. Fantastiskt fin. De där bruna som ni ser pyttelite kan man ta bort, för det är inte så fint när man ska servera. Så. Ja. Jag skivar på här så visar jag sen hur jag tänkt. Så, nu ska jag koka min skinn i 30 sekunder. Och sen ska jag plocka upp. Ugnen är på 70 grader. Ska bakplåtspapper och den får vara där tills den är eltorr. Nu har laxskinnet kokt. Jag har på bakplåtspapper. Och nu ska jag köra in i ugnen i 70 grader som sagt. Tills den är helt torr. Nu har det blivit dags att göra avokado wasabi kräm. Som jag ska servera till min lax. Få ut den. En avokado, den var inte så mogen och det stod rädd att ätas, men det var inte, beror på när, det står inte. Så. Sådär. Citronsaft. Vart känner. Den är ganska stor och mycket saft. Så jag är det en liten så använde en el. Men den var ganska mycket. Eller? Jag tror att jag nöjer mig så. En avokado wasabi utan wasabi kräm är det ingen. Så vi får klämma på lite här. Det blir lite hot. Så det är någonting. En halv deciliter olivolja. Varje gång jag kom hit med min olivolja, jag undrar, 17, tar jag inte bort den här vita för? Får alltid vänta massa. Men det är bra också om man stannar upp och tänker hur man vill ha. Så. Och lite salt. Pyttelite. Så. Och nu är det bara köra på.
här har jag fänkål. Och här är de blad som kom från fänkål. Kom jag i vatten, is, så de håller sig fräsch. Tills det är dags att dekorera. Sådär. Här kommer jag att dela till. Jag kör med mandolin. Så. Kommer jag här så. Det doftar så gott fänkål. Och kommer jag att lägga i vatten också, isvatten. För jag ska använda det till dekoration senare. Så. Alltså det doftar så gott. Sådär. Vi får se om jag får en till finner. Perfetto. Så. Sådär. En till. Super. Så, det kommer jag använda till dekoration. Så där i isvatten. Här kommer jag att ta en sån. Och skära bort den där. Och den ser inte så trevlig ut, eller? Så. Jätte, jätte tunna. Typ stavar. Nu kom jag och använde till lax. Jag kommer att marinera detta med andra arv citronskal och lite salt. Till min gurkekräm behövde jag flädersirap, men det fanns inte, jag hittade inte. Så jag håller på att koka här. Ta ungefär en halvtimme ska jag tro att få sirap. Jag köpt koncentrerad flädersaft på affär och så nu kokar jag. Här kommer jag att koka ett sockerlag på 100 gram socker. Och 100 vatten. Och det ska koka så jag ska ha min grapefrukt till fiske. Så nu är det bara koka på här. Så. Jag vill ha ljus från gurka. Har ni ljusmaskin så kan ni köra. Det blir mycket enklare. Jag har, men jag tycker att det
jättemycket att ta fram. Så jag får köra här. Och sen får jag silla den. Det går jättebra. Så locket på. Och så bara kör. Nu får den rinna av ljus ner. Och medans den håller på att rinna så kommer jag att göra ordning chili. Jag behöver ta bort den. Den. Så delar vi i mitten här. Ta bort. Och den ska hackas också jätte tunt. Sådär. Får inte glömma bort att tvätta händerna. Eller kanske det hjälpt mot behållarna. Behöver inte mer penicillin. Så här är en väck. Så. En sån där liten bit räcker. Det behövs inget mer. Sådär ja. Så. Nu håller jag på att göra ordning min grapefrukt. Min sockerlåg är klar. Kom och ta några så och lägga i sockerlåg. Jag vill inte ha den vita. Så den blir söt och god. Och den får stå här och ta åt sig. Suga åt sig den goda lag. Nu har det blivit dags att göra gurka och fläder sirap dressing klar. Då gör jag ta en arvcitron också, saft. Så. Jag tar en deciliter olivolja. Jag tar en deciliter av min gurkaljus. Så. Lite svartpeppar. Och sirap. Är det 30 milliliter sirap fläder. Sådär. Och ta två matskedar. Det gick jättebra att koka själv. Man behövde inte beställa. Tog bara lite längre tid. Och så bara mixa. Så, nu är jag klar.
Nu är det dags att fritera laxskinn. Den har torkat i ugnen. Olja ska vara ungefär 200 grader. Varmt. Jag vet inte än hur varm den är. Men vi testar. Nej, inte än. Vi väntar ett tag till. Nu tror jag att det är uppe i 200 grader. Så det ska vara väldigt snabbt. Det bara låter rinna och sen ska jag använda till servering. Nu är jag äntligen klar. Jag börjar med att lägga upp laxskivor på min tallrik. Vilken ärlig förrätt. Sådär. Jag tar min gurka och fläder sirap och lägg på. Alltså vilket doft. Wow. Och smaken också är helt underbar. Får ganska mycket. Fänkål med citronsaft och salt. Lägger på här. Så. Här är knapprig. Kolla vilken härlig färg. Nu tar vi chili. Så. Grape som jag hade i sockerlag. Så. Sådär. Så. Avokado och wasabi. Kräm. Så, jag nöjde där. Så tar jag mina fänkål.
där. Här. Mina fänkålblad. Som jag stoppade i isvatten. Så. Hoppas att den smakar som den ser ut. Det är jag väldigt nöjd med. Så. Så där. Men dit vill jag dig. Så. Så. Och sist men inte minst, min friterad torskkinn. Så. Och där. Torsk, nej. Förlåt. Laxer. Inte torsk. Så. Nu är jag klar. Sådär, ja.